Danne. Ja. Varför är det helt svart för? Nej, moppa inte upp Thomas. Hur? Ingenting. Moppar inte upp någonting nu? Nej. Han är försvunnen. Han finns inte. Han har du gått upp i tomma intet nu? Ja, jag blev osynlig. Varför visar du att 2,8? Det var någon där. Där borta, den är bra. Nej, här. Greta, är du här? Mormor Greta. Är det mormor Greta? Jag ska hålla in den. Ska du hålla i den här? Nej, du ska hålla i den. Sandi. Vad är det för? Då ska jag hålla reda på Sandi. Ja. Skit. Nu är det tom. Det var det som var bakom. Jag tyckte, vad fan fick jag nu? Hade vi mormor Greta här? Nej. Är du här, mormor? Hade vi mormor Greta här? Nej. Är du här, mormor? Jesus, mamma sitter och dansar. Ja, men hon sitter alldeles still. Hon sitter och rör alla. Är det någon annan här som vill komma fram? Kan du gå fram till Jessica, men du får inte göra henne illa. För hon gör inte dig illa. Det ser ut som hon sitter bakom henne. Kan. Hon kommer att bråka. Ja, men varför ska du göra... Mamma, ställ dig upp igen. Ska jag ställa mig upp igen? Ja. Och så sitt. Gymnastik på det stället. Nej. Gymnastik på det stället. Nej. We'll be right back.
Men däremot så ser jag inte den där... Vadå för något? Här. Om du står här och tittar i spegeln så är det som en skugga i spegeln. Men det är bara från, om du ser från den här vinkeln så ser du som en grå skepnad där. Ja, det gör man. Här. Jo. Där. Mm. Och så där hela är det vägen upp, det ser ut som det står någon där. Och sen är det som ett runt... Ja. Jag går in och tittar. Men du, kan du ta med dig komradion ifall vi inte kan se att du flyttar kameran till grann? Jag hör, jag är jättebra. Ja, du gör det. Ja. Jag tänkte som att du inte knackade i väggen när du var inne i bildhusen så tänkte jag... Är det någon här inne i spegeln? Har jag någon här? Sägs att det har synats i spegeln också. Kom igen. Är det någon här inne i spegeln? Thank you.
Har jag någon här? Säg så att det har synats i spegeln också. Kom igen. Jag har bara ställt upp en kamera till dig. Har du ställt upp en kamera till mig? Ja, nu är det två kameror. Ja. Men då får ni stoppa henne. Ska jag stänga dörren? Ja, gör det. Ska du prata lite lärare där inne? Är det någon här inne med mig? Är det någon här? Vill du visa det för mig så kom fram. Kom närmare den här och gör så att den blinkar. Snälla. Jag lovar att inte skälla och bli arg. Nej då, jag kommer. Ja, jag hör. Jag ska ta bort den här, för den verkar störa. Det är därför du är här.
Helvete vad rädd jag har varit.